på TV. Inget för dig. Fortsätt bada. Mamma, mamma, jag måste se på TV. Hoffe, vad är det här för dumheter? Det blir vått överallt. Jag ska se på TV, jag vill, jag ska. Du får inte se TV, det här är för stora. Nej, det är för ungar också. Okay. Nej, det är det inte. Du går du ögonblickligen in i badrummet, det blir ju vått överallt. Vad är det här för dumheter? Gå ut härifrån, säger jag. Dumma, dumma skit, mamma! Tyst med dig! Mamma! Det är lingonsylt, ketchup eller blod. Det är på riktigt. Men någon får mycket stryk och däng. Och jag måste lägga mig i min säng. Då vet jag att det är på riktigt. Och det som händer är farligt och viktigt. Tala om varför och hur det är. Lyssna på mig lite grann. Lyssna på mig ibland. Kan slå regnet, krama månen. Jag måste bli stark som fantomen. Det var inget att se, Toffe. Förlåt att jag blev så arg förut. Du. Men det är så jobbigt allting nu och då blir jag så arg för ingenting. Tycker du om mig i alla fall? Va? Mm. Får jag en puss? En, nej mer. Mm.